Vi står här med Agibyn. Vi står här med Agibyn. Det är 2017, han ska slå världskort i högsta rissen någonsin. Agibyn, hur högt skulle du säga att det är ungefär? 23 meter, nej men ungefär 9 meter. Agibyn tippar på någonstans mellan 23 och 9 meter. Vi vet inte riktigt, men det enda vi vet är att det här kommer vara sensationellt och rekord. Här. Nej, håll käften. Här har Agibyn gör rekord. Åh, helvete. Skvätter du någon här? Ja, efter en som det skvätter. Jag fick en riktig. Åh, käften.